Det här är John. John är en fundersam person. Ofta fastnar det saker i huvudet på honom. Den här gången handlar det om invandring. Han vill prata med en invandrare om aktuella frågor och personens historia. John vet hur man ska fråga. Han frågar Favas som jobbar på Mimershus gymnasium om han vill vara med på en intervju. Han svarar ja. Jag är Favas. Jag kommer från Kuwait. Min nationalitet det är från Palestina. Hur gammal är du? 60. Varför tror du många flyttar just till Sverige? De har krig där och alla, du vet, hatar krig, fly från kriget. Du vet, om ingen krig, du kan inte se någon här. Speciellt på min sida, som jag utbildat väldigt bra, jag aldrig bestämt att jag ska släppa mitt land. Men mitt land är ockuperat från Israel. Det är första, det är Palestina. Om Saddam Hussein inte ockuperat Kuwait, jag tänker inte en sekund att jag ska komma till Sverige eller vilket land som helst. Varför? Jag jobbar som domare. Yani, mitt lön det är hög lön. Jag har hög position. Jag har fint kontor, sekreterare, jag har chaufför, vakt utanför min dörr. Den biten, okej, vi saknar, men jag trivs här. John ville veta mer. Han ville veta vad Favas tyckte om Sverigedemokraterna. Men vän, vi bor på en demokratiland. Vi kan inte attackera någon person om han har en annan idé, en annan opinion. Han är rätt och du är rätt, men kom, vi kan diskutera tillsammans. Hur du i alla fall fungerar, hur du tänker. Och det är stor skillnad mellan den SD och Moderat. SD och Socialdemokrat, SD och Centerpartiet. De är människor. Och vi är människa. Kom, vi kan diskutera. Vi hatar inte människor. Jag har en advice, rådgivning. Please, snälla mina elever, utbilda väldigt bra. Respekt mellan varandra. Respekt hemma. Respekt dina föräldrar, de som tar hand om dig. Kommer tiden att du tar hand om dem. Den är respekt, om du respekterar dig själv, du ska få respekt från ute. Respekt och få respekt. Och glöm inte utbildning. Bon slut. John tackade för intervjun och allt han fått lära sig. Nu ser han fram emot att lära sig ännu fler saker. Men det tar vi nästa gång.